att vara i sin kropp, att hitta sin, liksom, sin närvaro, det är mycket enklare och, om jag liksom känner vinden, jag känner det sviktande underlaget, jag hör, jag lyssnar. Alltså, visst, jag arbetar mycket i studion inomhus, men det är ändå, rörelsen är ju liksom, finns ju här. Och jag tänker bara på det här med volym, du ser hela vägen upp, liksom, allt, det måste jag ju associera till och liksom ta fram när jag dansar i ett slutet, i ett kvadratiskt rum.